Så det ska bli spännande att höra när han talar om kyrkans återkomst. Och vi ber, Herre, ge Kjell Axel kraft, vishet och klarsynthet i den här stunden och för det som ska ske nu. Vi ber, kom helige Ande och led honom, uppmuntra honom och styrk honom i Jesu namn. Amen. Amen. Tack. Nu har jag mycket ljus på mig, så jag, därför jag tittar lite konstigt för att se er. Nej, tack. Det här seminariet handlar delvis om innehållet i den här boken som heter Kyrkans återkomst. Det var det jag blev ombedd att tala om. Och det finns några exemplar av den kvar på förlaget, och om du vill beställa den så finns det en QR-kod här som du kan ladda ner i din mobil och sen beställa den. Sen är det slut. Och syftet med vad jag vill göra, varför jag skrev den här boken, det är att uppmuntra kristna i Sverige. Jag vet inte vilken bild du har av den kristna församlingen i Sverige, Europa. Men när man följer media och mycket av den religiösa pressen också, så får man en ganska dyster bild av hur läget är. Och det vill naturligtvis fienden använda mot oss. Och jag vill försöka förklara lite grann av dynamiken mellan oss som lever med evangeliet och lever med tron och vill följa Jesus, och det som sker i samhället i övrigt. Och för att vi ska känna oss lite mer hemma i vår kristna tro. Okej. Så här är det. Gud skapade världen. Och väldigt snart så sker det en uppdelning av världen. Första Mosebok säger att Gud skapade människan för att arbeta med jorden och bevara den under Guds ledning och välsignelse. Det är väldigt tydligt att förutsättningen för att det här livet ska fungera, det är att man lever under Guds välsignelse. Väldigt snart så presenteras det ett alternativ för människorna. Och det är djävulen. Och han säger att om du ifrågasätter det Gud har sagt och smakar på den här frukten, då kommer ni att bli som Gud. Har du funderat över vad det innebär? Det innebär, om du tänker att du är Adam, om du blir som Gud så kommer du ju inte att behöva arbeta med den här jorden
Och allting kommer att bli väldigt mycket enklare. Allting kommer att gå automatiskt. Och det blir omedelbar behovstillfredsställelse under resten av livet. Inget mer arbete, inget mer reflektion och utveckling. Och tänk dig att du bor i Edens lustgård och målet är att resten av den här planeten ska bli som Gud hade tänkt sig från början. Det är en ganska stor utmaning, i synnerhet om man tänker sig att det här ska vi göra själv. Så det finns väldigt mycket mer i den här frestelsen som djävulen ger Adam och Eva än vi föreställer oss. När Gud skapade människan så skapade han henne med förmåga att känna tillfredsställelse. Och kan du tänka om det fanns en kemikalie? Har du läst de här gamla sagorna om häxor som kokade ett äpple? Och så om man åt det här äpplet, då skulle man göra precis det den här häxan hade tänkt sig att man skulle göra. Faktum är att den här lilla grejen som får en att göra det någon annan vill, den finns i oss alla automatiskt. Den kallas för dopamin. Och det djävulen gör, det är att säga till Adam och Eva att ni kan få tillfredsställelse, känsla wow, det här är spännande, det här är fantastiskt, vi blir höga och glada och lyckliga och vi behöver inte göra någonting. Problemet med det här, det är att så fort man tänker på det sättet och agerar på det sättet så får man den här känslan. Wow, det här är fantastiskt, det här är underbart. Sen efter en liten stund så sjunker den här känslan ner. Och den går djupare ner i en dal än man befann sig tidigare. Så man blir hög och så blir man besviken och deprimerad och trött. Och om man försöker återuppliva det här igen och igen och igen och igen, så förlorar kroppen till och med förmågan att uppleva den här känslan av eufori och glädje och allting är fantastiskt och allting är en dröm, och man kollapsar. Så varje gång du tittar på en annons om en ny bil så är den gjord så att den ska skapa den här lilla känslan av att ja, men det här vill jag ha, det här skulle göra mig glad, det här gör mig lycklig. Varje gång du är på sociala medier och du får ett yes av någon, hurra, tummen upp av någon, så får du en sån här liten kick av dopamin och man blir jättetillfredsställd. Det är därför folk tittar så ofta på sina sociala medier, för att få den här lilla kicken. Den här personen såg mig och den här personen såg mig och den här personen såg mig. Och det här är utstuderat för att du och jag ska titta så många gånger som möjligt på social media, för att det är på det sättet företaget tjänar pengar genom annonser. Vårt samhälle är byggt på det här sättet. Lyssna till det politikerna säger. Om ni röstar på oss, då kommer vi att göra det här och det här. Du får kortare arbetstid och du får mer pengar och du får
mer omedelbar tillfredsställelse. För att inte tala om sex. Sex är en av de starkaste drifterna i mänskligheten och som ger oss en väldigt hög kick av dopamin. Och för att göra det ännu snabbare, ännu mer tillgängligt, så har man porr. Vet du att 70% av alla män i Sverige tittar på porr ganska regelbundet? Och det man inte inser, det är för att allting känns så spännande och så kul och så bra, det är att så småningom kraschar man. Och så kommer kyrkan och predikar evangeliet. Evangeliet innebär både frihet från synd och från ångest och allt det här. Men det är också disciplin. Och Jesus säger till och med att om du följer mig så kommer du att möta motstånd. Och du kommer att bli förföljd. En del av er kommer man att döda. Och att tänka sig att sex mellan en man och en kvinna i livslångt äktenskap, det är en tanke som upplevs så frustrerande och irriterande av människor. Som att det är emot allt som är kul. Och det är ett missförstånd. Därför att den här så här, verksamheten som Gud har skapat oss med, att känna tillfredsställelse, den förutsätter att man har jobbat för det. Att man har väntat på det. Att det finns en ibland långsam och mödosam process. Och till och med motstånd. Det här är det intressanta. Har du någon gång funderat över varför den kristna kyrkan växer snabbast idag där det är mest tryck, mest förföljelse, mest motstånd? Det är för att Gud använder det sätt på vilket han har skapat oss till att ge tillfredsställelse. För att arbeta för någonting och kämpa för någonting och vänta på någonting, det ger långsiktig tillfredsställelse utan de här djupa dalarna och besvikelsen och uppgivenheten och depression som vi upplever i vårt och ser i vårt samhälle hela tiden. Nu, det här var världen. Så du blir lurad. Och Jesus säger, jag har någonting för dig som är så stort och så fantastiskt. Och det kommer att påverka hela världen. Gud sa till Abraham, följ mig så ska jag göra dig till välsignelse för alla folk. Du, det tog 2000 år innan det här började hända på riktigt, med riktig dynamik, när Jesus kommer. Men Abraham valde att följa Gud mitt i sin mänskliga begränsning och mitt bland alla misstag han gjorde. Och så tror jag idag ser han att det var värt det. Och Jesus säger, åt mig har blivit given all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till mina lärjungar. När Jesus säger det här så är det inte
för att han ber om hjälp. Åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Det betyder att han kommer att göra det. Och han har makt att göra det. Han har förmåga att göra det. Sen säger han, därför, med det här perspektivet, gå ut och gör alla folk till mina lärjungar. Vi lever i en tid när Gud gör det här mitt framför våra ögon över hela världen. Jag kollade, jag håller på att göra en studie om bön. Och det slog mig att idag växer den kristna kyrkan snabbast i områden som ligger mellan det man kallar för 10-40 fönstret geografiskt. Iran, Afghanistan, Kina, norra Afrika, Indien, hela den här säga, passagen, om du tittar på en jordglob. Jag är så gammal nu att jag kommer ihåg när några kristna började att tala om att man måste be för den här delen av världen, för där är det, finns det nästan jämförbart inga missionärer. Det satsas inga pengar. Det är där de flesta fattiga människorna finns och det är få kyrkor. Det här var i början på 70-talet. Och så började några kristna att be. Jag kan inte bevisa orsak och verkan på det här. Men visst är det intressant att det är där vi tittar nu på att se vad Gud gör i världen. Så om man vill ha någonting riktigt viktigt, riktigt spännande att göra, då är man med i det Gud gör i världen. För det är det som ger långsiktig glädje, tillfredsställelse, att det jag gör, det betyder någonting. Och även om det är inga människor som ser mig, så har det här ofantliga resultat. Vet du att kristenheten i Iran växer med över 15% per år? Om du räknar på att det finns ungefär 1 miljon där idag. Då räknar vi inte med de gamla kyrkorna som finns och som har special tillåtelse att samlas, utan vi talar om iranier. Och så lägger du till 15% per år, så förstår du att det finns en enorm tillväxt. Det är inte att undra på att mullorna är oroliga. Vet du att så vitt vi kan se så växer den kristna kyrkan i Afghanistan med ungefär 15% per år. Ungefär en missionär som arbetar i området sa att vi beräknar att ungefär 1000 muslimer kommer till tro i Kairo varje dag. Så om man vill leva ett liv med mening, då följer man Jesus. Åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Nu kommer frågan.
hur ska vi göra det här i vår kontext? För många av oss verkar det kanske lite överväldigande att tänka sig att du och jag skulle vara involverade i det här. Och då vill jag visa dig någonting som jag tycker är helt fantastiskt. Vad är Guds vilja för oss vanliga kristna? Hur ska vi leva för att det här ska ske? Förutom att vi är med och ber och stöder det Gud gör över världen på det här mäktiga sättet. Det finns sannolikt fler kristna i Kina idag än det finns kristna i västvärlden. Åtminstone Västeuropa. Så Guds vision för dig och mig, det är att vi ska göra det han har kallat oss att göra här och nu. Och det är till exempel att sköta vårt jobb. Paulus säger i Efesierbrevet, den som har stulit, han måste sluta stjäla, så ska han börja arbeta. Arbeta med sina händer. Och arbeta med sina händer så att han kan vara med och stödja de som inte kan arbeta, de som är fattiga. Men när vi gör det här, när vi lever i vårt vardagsliv, så är vi inte ensamma. Därför att i Bibeln lär vi oss att varje kristen har en andlig gåva. Perspektivet är att vi ska göra alla folk till lärjungar. Hur gör vi det? Första Korinthierbrevets 12 kapitel. Lär oss att var och en av oss har en andlig gåva. Och när jag tittar i Bibeln så ser jag att de flesta andliga gåvor inte var direkt relaterade till de kristna samlingarna. Kristna samlingar fanns undervisning, profetia, tillbedjan. Men alla de andra gåvorna, hur tror du att de användes? Första Korinthierbrevets 12 kapitel. En får tro, en gåvan att bota, en i att göra under, en att skilja mellan andar. Vissa människor har gåvan att vara apostel, andra lärare, andra att bota sjuka, andra att leda. Och när vi ser det här i Bibeln, när om vi har Jesus och apostlarna som förebilder, så är det i det här dagliga livet ute i samhället som Gud primärt vill använda våra andliga gåvor för att visa
vem han är och hur stort evangeliet är och hur kreativ han är och hur han vill välsigna. Naturligtvis använder vi andliga gåvor när vi möts tillsammans. Men den stora poängen i Bibeln är att betjäna världen med evangeliets kraft. Och inte nödvändigtvis med att alla predikar, för det kan vi inte göra. Men alla kan använda den unika andliga gåva som Gud har gett oss. Där vi är. Och det gör evangeliet tydligt. Att visa kärlek, att visa omtanke, att be, att upprätta, att vara kreativ. Och när vi gör det här, då kommer det att leda till två saker. Det är dels att människor ser Guds kraft, att evangeliet blir tydligt, och det kommer att skapa motstånd. Därför att det blir ett hot mot det system som finns i världen. Det är därför jag har den här all makt. Om vi har ett samhälle som har valt att leva utan Gud och som drömmer om ett liv där jag är Gud, som möter evangeliet, så skapar det motstånd. Och när jag tittar i evangelierna så ser jag att de flesta tillfällen där kristna blev förföljda var det inte därför att de trodde på Jesus. Det finns. Paulus var ute och förföljde kristna därför att de trodde på Jesus. De hade fel teologi. Men vid de allra flesta tillfällen så är det helt andra situationer som sätter igång förföljelsen. Därför att man levde annorlunda. Paulus och Silas ber för en kvinna, de befriar henne och det blir kaos i staden. Därför att en del människor var ekonomiskt beroende av den här kvinnan som profeterade. Och i ett annat tillfälle i Efesus så känner människor att deras lokala religion och Artemis avgudadyrkan var stark i Efesus. Det var deras identitet. Och apostlarna visar på någonting annat. Och människor blir först rasande och sen blir det uppror i hela staden. Och sen står det i texten att de flesta inte ens visste varför de höll på att skrika stora refesernas diana. Det var kaos, det var motstånd. Och när Stefanus talar om att templet skulle förstöras, då blir människor rasande för att templet i Jerusalem, det var symbolen, den stolta nationella symbolen i Israel.
Så vi ska inte bli förvånade över att om vi lever som troende, som efterföljare till Jesus, så kommer omgivningen att bli rasande, kommer att göra allt för att stoppa det. Allt från som det sker i vår tid, att marginalisera alla som följer evangeliet till aktiv förföljelse. Ledarna i Jerusalem blev avundsjuka när man gjorde under ett tecken. Och som sagt, många led ekonomisk förlust därför att evangeliet predikades. Men ibland så skräms vi med tanken på att vi skulle vara eller bli marginaliserade. Skapar mycket oro. Men om du tänker på hur Jesus talar, så säger han: ni kommer att se hur det här systemet kollapsar. Och det är en process som har pågått under alla tider. Det kommer och går, nationer kommer och går. Imperier, riken kommer och går. Och Daniel ser i en vision hur det ena riket efter det andra kollapsar, och det följs av ett annat rike som kollapsar, det följs av ett ytterligare ett rike som kollapsar. Men så ser han den här stenen som kommer från himlen, och det sista stora riket kollapsar, och den här stenen, den växer och växer och växer, och den kommer att fylla hela jorden. Så det Jesus säger, att det här är inte värt att satsa på, för att dels kommer det att förgöras, men det viktiga är att vi förstår att det här ger inte tillfredsställelse. Det här ger kickar och kollaps, kickar och kollaps, och besvikelse och depression. Medan vi är kallade till någonting som är så oerhört mycket större. Det är att vara med och se att alla folk förs till trons lydnad. Och inte nog med det här. Så målet med allt det här, det är att en gång ska vi regera med Jesus. Paulus säger att om vi lever på det här sättet, så följer Jesus, om vi till och med lider med honom, om vi dör med honom, så kommer vi också att uppstå med honom, och vi kommer att regera med honom. Så för att vi ska överleva som kristna i den här tuffa världen, behöver vi ha det här perspektivet klart för oss. Att det här är precis det Gud gör i världen idag, som han har lovat. Och det är överväldigande. Och det är det största som har hänt sedan den första kristna kyrkan. Sen den första kristna kyrkan föddes.
Det sker mer idag än någonsin tidigare. Kommunicerar vi? Fallet, dopaminberoende. Ja. Ja. Så hur gör Gud det här? Det här att ta människor från det här till det här, det kräver ett under. En gång i tiden så hörde jag någon säga att det största undret, det är faktiskt inte helanden, utan det är när en människa kommer till tro och blir född på nytt. Jag tänkte då att det där är lite förenklat. För att jag förstod inte vilket stort under det är att en människa som sitter fast i den här världen och vars hjärna är formad av det system vi är födda i och uppvuxna i, hur stort undret är när man ska upptäcka en helt ny verklighet och förändras i sina värderingar och sin inriktning och sin förståelse och världsbild så där. Men jag har berättat i den här boken om ett exempel på vad som kan ske. Och det här har påverkat både mig och Vivian enormt mycket. Det var ett antal år sedan. Jag upptäckte att den evangeliska rörelsen växte snabbast på 70-talet och 80-talet och 90-talet. Och först var det en period när det gick tillbaks väldigt kraftfullt, och sen hände någonting på 50-talet som ändrade inriktningen, och så växte det och växte det och växte. Och vi hade en god vän, han är hos Herren nu, som hette Bob Evans. Och han var med i den här generationen som startade nästan allt av det som vi tar för självklart idag. Så jag frågade honom, vad var det som gjorde att er generation fick vara med och se den här förändringen och leda den? Och han sa, ja, sa han, det var en erfarenhet som vi hade medan vi var studenter. Och jag har aldrig kunnat tala om det. För att jag bara bryter ner och börjar gråta. För det var så starkt. Och han var sannoliken ingen emotionell människa. Vi var några studenter. Vi gick på en skola som heter Wheaton College. Och vi var väldigt missnöjda med det vi såg av andligt liv. Det var torrt, det var enahanda, det var förutsägbart, var det teoretiskt. Och vi började att be att Gud skulle förändra det här och
ge det vi kallar väckelse. Och vi bad i veckor och vi bad i månader och ingenting hände. Det här har vi varit med om. Men vi fortsätter att be. Och en dag på universitetet var det en morgonsamling. Det var en kristen skola. Och så mötesledaren började med att säga att tyvärr är det så att vår talare idag har blivit sjuk. Så vi ska bara sjunga en sång och så går vi tillbaka till föreläsningarna. Då reste sig en av mina vänner upp. Och det här var på den tiden, då gjorde man inte det. Avbröt och sa: Dr. Buswell, vi är några studenter som har bett om väckelse i flera månader och ingenting har hänt. Jag undrar om vi är så rädda för känslor att vi utsläcker en helig ande. Och svaret, Dr. Buswell sa: jag vet inte vad vi ska göra, sa han. Ska vi kanske be? Och då var det som en hand gick genom hela samlingen. Och på en minut var alla på knä och bad. Och det var ett mummel av bön. Och Guds närvaro var så kraftfull, sa han, att jag vågade inte röra mig där jag stod på knä. För jag var rädd att jag skulle röra vid Gud och dö. Och det här pågick i timme efter timme. I 3 dygn. Under den här tiden blev fler och fler människor överbevisade om synd och ljumhet i det kristna livet. Och man bara kände att vi måste reda ut det här. Och man bekände det och bad Gud om förlåtelse. Det var ingen känsla av sensation på något sätt, sa han. Det var bara skönt att bli av med det. Sen började någonting att hända. Den här intensiva perioden upphörde naturligtvis. Man kan inte leva på det sättet, överleva under någon längre period. Men det här satte ett märke i våra liv som aldrig har lämnat oss. Och med tiden började de här personerna att dela evangeliet, predika evangeliet och leva ut evangeliet. Och en av de personer som blev påverkade här, honom känner ni till, det var Billy Graham. Och det här är det Gud gör i världen idag genom människor som är överlåtna och som vågar följa honom och som är redo att ta emot, ta emot kraft och ta emot motstånd och stryk och förlöjligande och förtal. Som apostlarna i den första kyrkan. Men som sagt, världen idag håller på att förvandlas mitt framför våra ögon. Det är därför jag är helt övertygad om att kyrkan i Europa kommer att komma tillbaka.
här har människor bett i århundraden. Och när vi ser att systemen fallerar, som John Coles pratade om nyligen, när vi ser att systemen fallerar ska vi inte bli oroliga. För att Gud är inte orolig. Gud bygger sin församling. Och han kommer att bygga sin församling tydligt genom människor som dig och mig, som vill följa honom och som vill vara ledda av honom och som vill användas av honom med den andliga utrustning som du och jag har för att vi ska fungera i samhället runt i vårt land med ett tydligt uttryck för evangeliet. Det kommer en dag när 20% av Sveriges befolkning kommer att vara troende. Och kanske mer. Och Norge och Finland. Det är självklart att Gud gör det, för att Jesus sa: åt mig har getts all makt, all auktoritet, all förmåga i himlen och på jorden. Och att han skulle ge upp, det är inte en tänkbar möjlighet. Men han dog för att rädda människor från alla språk och folk och nationer till sig själv. För att leva med honom, för att tjäna honom och för att regera med honom i evighet. Det är otänkbart att det inte skulle ske. Det spelar ingen roll vad omgivningen säger om det här. Jag berättar att en gång satt jag på en färja mellan Helsingfors och Tallinn. Det var på sovjettiden. Och det var en väldigt märklig kväll. Det var storm. Så det var lite folk på färjan. Jag hade köpt sjösjuketabletter, så jag var väl ganska skaplig i form själv på båten, men jag kommer ihåg att jag var den enda som satt i restaurangen den kvällen. Så småningom så det fanns ingenting att göra utom att försöka sitta stilla, men här och där på båten hade man lagt ut, av någon märklig anledning, Sovjetunionens grundlag. Och jag läste den. Och det är beviset på att det var en väldigt tråkig kväll. Och i den står det bland annat att kommunistpartiets ledande roll kan inte upphävas. Det var konstitutionen. Och jag lärde mig då att en grundlag, det är ett papper som bara fungerar så länge människor tror på det och vill det. Och du och jag vet vad som hände med Sovjetunionen och kommunistpartiet. Men jag kände mig väldigt liten då. För jag var på väg till en del av Sovjetunionen.
Och jag hade varit där tidigare och det var ingen trevlig erfarenhet som jag hade haft. Med förhör med KGB och hot från tulltjänstemän och förföljda av civilklädda poliser under hela tiden. De var inte speciellt duktiga, för att vi lärde ju känna igen dem. Vi såg ju dem hela tiden. Men idag är det borta. Och så djävulen vill gärna ge dig den här bilden med hjälp av den propaganda som vi möter. Att framtiden handlar inte om människor som tror på Gud och som vågar lita på skriften hela vägen och leva på det sättet i ödmjukhet och kärlek och tjäna Gud och tjäna medmänniskor med kärlek och ödmjukhet. Alltså den framtiden, den finns inte. Och Jesus har sagt, gå ut, gör alla folk till mina lärjungar. Och han kommer att göra det. Och han kommer att använda var och en av oss som bara vågar leva med den här bilden, den här identiteten och vad det innebär att vara kristen. Att vara kristen, det är inte bara att räkna med att en dag kommer jag att komma till himlen. Det kommer vi att göra. Men det handlar om att vara med och se Gud förändra världen.